När föremål började hagla över Sverigedemokraternas valmöte tappade polisen tålamodet. Motdemonstranterna skingrades av kravallrustad polis som backades upp av hundförare och beriden polis. Det var vid 14-tiden på fredagen som Sverigedemokraternas möte skulle börja på Gustav Adolfs torg i Malmö. Temat var brott och straff, men det var inte mycket som hördes av politikernas tal. Vid 14.30 gav polisen demonstranterna en minut att lugna sig, annars skulle torget utrymmas. Det blev en kompromiss. Poliser till häst föste undan de mest aggressiva motdemonstranterna. Totalt greps ett tiotal demonstranter innan polisen lotsade ut Sverigedemokraterna från torget.